Det finns vatten som ser perfekta ut på kartan. Och så finns det såna här. Ett träsk fullt av näckrosor, vass och vegetation där vanliga beten knappt går att fiska. Men om det finns stora rovfiskar här inne borde de vara nästintill ostörda. Så idag tar vi träskbåten, ger oss ut för att ta reda på en sak. Är det ens möjligt att fiska här? Den här sjön är verkligen definitionen av ett träsk. Det är små luckor här som man kan fiska i. Resten är helt igenväxt med vass, näckrosor och allt möjligt ogräs. Så det är tur att vi har tagit med oss takbåten här, eller då träskbåten. För tänk, om det är så svårfiskat här att typ ingen har fiskat här tidigare, då kan jag säga att vi har en stor fördel. Och jag har faktiskt utforskat ett träsk tidigare och det var riktigt spännande. Så jag är extremt taggad på det här, och det är ju faktiskt så att krokodilerna, de lever ju i träsk. Och stora gäddor, de kallas ju för krokodiler. Så jag tror det kan stå några riktiga stockar här. Jag menar, det går ju inte att komma åt den här sjön, så det känns verkligen så att de kan bara kasta sig över betarna. Det som gör sådana här träsk svårfiskare, inte bara att det är sumpmark och svåråtkomligt, utan det är också att det är just växter runt hela sjön. Och det gör ju att man inte kan köra med alla beten. För skulle man kasta ut ett bete med en träkrok in bland de här näckrosorna, så får man hela vegetationen med sig hem. Och de där gäddorna kan ju inte hugga på det där. Så det gäller verkligen att ha speciella och rätt beten. Så vi har med det här handgjorda finska beten från Norrland som är vassskyddare. Det är också spinnerbait som är perfekta att kasta in i vassen med, för de slår undan näckrosorna. Vi har haft riktigt bra regnbågsfiskare med spinnare från Norrland som heter Disco Dancer. Och de här liknar den här spinnaren väldigt mycket, men det är ett spinnerbait istället, så det är lite annorlunda. Och när man kör bland vegetationer så vill man ha reaktionshugg. Då väljer jag den här rosa, för det är den mest skrikiga av dem alla. Och jag tror att det kan riktigt reta upp med 2 stycken spinnaskedar. Och sen en sån här skirt med en enkelkrok på så att man inte fastnar i vassen. Det här var ju faktiskt helt galet. Alltså jag har aldrig sett något bete som liknar det här. Man kan ju säga att det är faktiskt något att hänga i julgranen. Det ser ut som något som skulle kunna hänga där och dingla. Och jag tog den röda med. Så det är ju inte jul nu, men gäddorna kanske firar tidigt i år. Precis utanför här som vi lagt i båten så är det faktiskt några hål i näckrosorna. Och där tror jag att man kan fiska bra. Så innan vi åker ut med båten och skrämmer gäddorna tycker vi tar några snabba kast här precis utanför och se om det är någonting som kan hugga. Du har helt rätt här, Tobbe. I sådana här grunda vatten så får man vara väldigt försiktig och smyga sig fram liksom, för att inte skrämma fisken. Så nu kastar jag i ett hål här, får vi se. Ja, den går hett den här spinnan. Jag känner det är mycket motstånd så den gör väldigt mycket vibrationer med. Och det går ändå att fiska genom skiten väldigt bra. Den bara trycker undan liksom näckrosorna, ser jag. Den här spänningen när man fiskar på grunt vatten liksom, ögonen bara som att man har druckit asmycket kaffe eller någonting bara. Fast man behöver inte dricka kaffe, det är skillnaden. Alltså kroken fastnar liksom inte. Ett vanligt bete här, då hade jag varit körd på en gång och linan typ. Sjukt itugg! Skojar du? Det var värt alltså! Innan vi har slagt i båten. Det fick några puls. Adrenalinpåslag. Den kom i näckrosorna på riktigt 20 cm djup. Nej, såg du? Jag såg Edvin. Vad är det här? Vad är det för träsk vi har hittat? Inte ens lagt i båten. Jag kan inte prata och titta för det är hugg hela tiden. Nej, nu, jag har den! Den var inte asstor. Men det är en första fisk innan vi ens har glidit ut med båten. Vilket är helt galet. Vad är det här för träsk vi kan ha hittat? På den här spännande, vad cool det var med, helt silvrigt ut. Ja, det var jul igen. Jajamän, god jul igen och god jul. Nej,
det var det inte. Men den ville hugga på en röd spinnerbait. Och kul att se liksom när man provat ett så här nytt häftigt bete man aldrig har fiskat med. Och så fungerar det så fort, då får man ju förtroende för det ännu mer. Kul alltså. Får simma i igen så tror jag vi tar och åker ut med båten. Tobbe, du får inte kasta, jag har fiskat av. Jag känner mig som Gandalf här, går med min käpp, men det är faktiskt så att här utanför är det jättegrunt. Så att 30 cm, jag tror inte vi klarar att åka ut med elmotor, så vi måste staka oss ut med en sån här björkgren. Det är inte varje dag man behöver ha pålar för att ta sig ut liksom. Får akta så inte någon vampyr här, för då kommer vi in med pålen i hjärtat på den. Det är pissgrunt här, Edvin. Jag hoppar på nu. Gör det, men det är asgrunt här. Bara sump. Men det är ganska klart i vattnet. Ja, men tur vi tog pinnen nu, för det här går inte annars. Nej, det går inte. Jo, nu. Det är så här 1/2 meter. Den sjunker ner innan det finns något att ta i. Jag har aldrig åkt ut på sånt här grunt vatten när man inte ens ska köra elmotor. Vad är det som händer på riktigt? Ro i sump med pinne. Det var inte det jag tänkte jag skulle göra när jag vaknade idag, men det är sånt man får göra när man åker till sån här träsk. Man vet aldrig vad som väntar liksom. Här är det ju 40 cm, men jag tror vi kan ankra här, Edvin. Hur kunde din gädda stå här? Du åker väl ut så här 10 meter och ankrar upp, för det var ju ändå fisk på det här området. Jag fattar inte hur grunt det är här. Hoppas det inte så här grunt över hela sjön. Men uppenbarligen så finns det ju ändå gäddor på det här grunda. Så vi bara kastar ut och hoppas då att det står lite fler här. Jag kan säga att om visuellt fiske hade ett ansikte, då skulle det se ut så här. Det går inte fiska annat än på ytan här. Du kan inte fiska under ytan, för då är du i botten. Så det blir ytbete vare sig man vill eller inte. Man får hålla upp. Tänk om det skulle komma en sån där, du vet, stor plog där inne nu. Och så är det typ en metergädda på det djupet. Det hade typ varit overkligt. Har man blivit rädd? Då hade man blivit riktigt rädd. Bara sådär. Det är ju häftigt bara en... en 5 hektars hugger! Står precis och snacka om hur häftigt det hade varit med en sån meterfisk som bara kommer och klippte. Men att det även är ascoolt med mindre fiskar. Och då hugger du en gädda och bara... Boom! Bara flyger upp! Ja, det är så coolt! Det är beroendeframkallande fiske där. Och när man hittar ett träsk som inte är så vanliga ändå, i alla fall inte här nere i Småland liksom. Hittar man ett träsk och så är det fullt med gädda. Det är ju drömmen nu. Men det är ju liksom fan 20-30 cm. Sjukt, alltså man brukar säga att det är bara 1 meter här, det är grunt. Nej, det är 20, det är 0,2 meter, 0,3 meter. Det går ju bara med sådana träskbåt med flatbottnad. V-bottnat skrov här, det hade aldrig gått. Du hade inte kommit ut här. Där! Fisk! Lite bättre va? Hög där inne liksom. Jobbas ut över djupkanten här ute. Så det blev 30-40 cm djupt istället. Då small det en gädda till här. Det verkar vara gott om gädda i träskmarken. Vi gillar att bo här. Den såg faktiskt betydligt större ut när den var där ute. När den gick upp så här. Då såg det ändå ut som en 2-kilos liksom. Gäddhissen kör vi på den. Den har faktiskt ätit någonting. Det känns som någon liten, alltså helt platt fisk. En ruda kanske eller någonting. Är det plattfisk? Det är nog en hälleflundra i magen. Nej. Men typ en ruda i träsk, det är ändå ganska rimligt att det skulle kunna vara. Än så länge inga krokodilmonster som gömmer sig under näckrosorna. Men det vet man inte förrän man har fiskat av med va? När man fiskar så här så vill man täcka mycket vatten, så åker sakta fram elmotor. Men jag kan säga att det är inte lättaste när det är så här 30-40 cm djup. Hård motvind och sen så ska man kasta samtidigt. Men jag tror att vi kör upp typ till andra sidan, lite mer lä. Jobbar oss dit och sen så får vi ta det som det kommer. Håller man upp spöet och vevar lite för fort? Det är fast en jävla stock.
Nej, Edvin. Inte varje dag man fastnar i båt. Alltså, du har fastnat i båten. Så. Herregud. Jag har... Wow! Kolla vad grunt, jag kan knappt simma. Vad sjukt det där var. Det bara small. Alltså, jag älskar ytbete. Yes! Fast det är inte ytbete, men jag älskar grunt fiske. Det levererade ju den här ju. Och jag fortsätter med gäddorna här. I lite mindre storlek, men vad kul det är. Man blir adrenalin på varje hugg liksom. Så det är skoj. Och det verkar gäddorna med tycka. Nice, det är bara att fortsätta här. Så får se. Nu när jag har provat det där spinnerbaitet lite och fått ett par fiskar. Så jag ska nog prova en sån här Lightspoon weedless här. Den här så het ut. Weedless är ju då när den har den här enkelkroken plus den här stålpinnen som trycker bort gräset från kroken. Och de flesta andra skeddrag är ju gjorda i metall. Alltså väger de jättemycket och man kan inte veva in dem i låg hastighet. Men den här, den kastar långt, väger typ ingenting och man kan fiska jättelångsamt i näckrosorna. Upp till bevis då med det här skeddraget. Det ser väldigt finskt ut i designen, det måste jag säga. Men vilken gång! Kolla! Den bara vickar ju och har alltså typ häng liksom. Man kan till och med ha spinnstopp med den utan att den sjunker ner. Det här är nog hett. Nu ska jag göra ett weedless-test här då. Ska kasta rakt in i jättetjocka näckrosor här. Det är verkligen klasar. Och se om jag fastnar eller om den där pinnen håller bort allt. Och det gör den. Skeddraget bara klättrar fram liksom. Flyttar på näckrosorna bara och hoppar. Snacka om sumpdrag deluxe här. Kolla vad hett när jag rycker så här. Den bara hoppar som en groda eller så här hoppar som en rädd liten mus. Oh shit, vilket coolt hugg! Nej! Hugg igen då. Alltså jag såg ju hela gäddan liksom. När den bara kom ut för näckrosorna. Sög in den här skeden. Stopp. Den här gången har vi faktiskt en riktigt rolig nyhet. För första gången någonsin har vi Fiskal och Bäcking gömt 2 stycken roséguldbiljetter i årets adventskalender. Eller egentligen är det en biljett. Men tomten har varit framme och rivit den i 2 delar. Typiskt tomten. Så 2 olika personer kommer få en varsin halva av samma biljett. Killarna har ju sin guldbiljett där vinnaren får ta med sig en kompis på fiske. Men vår roséguldbiljett funkar lite annorlunda. Här kommer du istället få träffa personen som hittar den andra halvan av biljetten. En helt ny fiskekompis alltså. Läs mer om roséguldbiljetten och förboka din kalender. Länk i kommentaren. Vi ses vid vattnet! Jag har momentum idag Tobbe. Ja du. Jag har kommit in i det liksom och får häftiga hugg och grejer och byter beten och det levererar och jag är bara on fire här. Hej, det är djupt här. Det är ju 30. En djupkant här från 25 till 30. Alltså det är ju sådana kontraster. I Norge skulle det kunna vara 25 till 30 meter. Men här är det 25 till 30 centimeter. Helt orimligt. Grunt. Där! Inne i näckrosorna! Ja! Jag köttar ju idag in i sumpen alltså. Yes! På en matta av näckrosor så kom det ytterligare en gädda här. Händer lite grejer för mig idag. Jag får stöt, jag får hugg, jag får gäddor, jag får följe, alltså jag får allt. De är ju små än så länge. Men det är väldigt kul att det är fisk i träsket. Att vi upptäcker det här. Det är liksom spännande vad som än hugger. Man har ändå i bakhuvudet sådär. Tänk om det kommer en sån här metgädda eller ännu större gädda som bara äter de här till frukost. Måste få bättre momentum här. Edvin bara köttar upp. Så jag sätter på en sån här light weedless spoon också från Norrland. Och jag kör på Edvins tema rött som i julen. Jag tänker att jag tänker inte så mycket mer att han har fått massa fisk på det. Så jag kör på det. Ge mig lite fiskar!
Oh, jag fick en Edvin. Det där skeddraget är oslagbart. Och titta vad jag får också. Man matar ju in fisk. Wow! Ja. Det gäller att byta runt lite beten och så om man inte riktigt får till det. Men nu liksom den där röda julgrönsaken alltså. God jul på er. Har ju totalslukat betet här. Ja men det var ju lätt av krokar. Det är ju nice. Men ändå. Ja, kul gädda att få på ytbete. Brutal träskmonster. Ja, men vi måste ha någon liten bättre helst än en 1 kilo som toppfisk. Oh. Oh, jag fick den! Vilket tugg Edvin! Kastet efter och det smäller till igen. Vad är detta? Den där röda betet, alltså det är helt fullsmockat med gäddor bland de här näckrosorna. Men det är ganska lätta krokar de här beterna. Bara liksom dra lite. Så är den ute. Nu börjar vi närma oss åmynningen här så jag byter till det lilla spinnerbaitet istället. Med dubbla skedar här får vi se. Kanske det står massa abborrar eller öringar eller gud vet vad, vem vet vad. I och med att det är så pass supergrunt här i träsket så kanske de stora gäddorna står i mynningen eller i själva ån. Så nu ska vi utforska lite nytt här. Åh jävlar, det var en bättre fisk. Den var lite bättre. Bra. Nej, jag var gädda tror jag. När den stack iväg blev det sån jävla plog. Den här såg ut som sutare. Jag tror det är gädda och så jagar den där borta. Varför var det sutare? Där, den hög! Jag har den. Tobbe, fin! Fin Tobbe! Tobbe! Ja, är den där? Det är stor! Det är stor! Ja! Alltså det är något bättre för jag får inte in skiten. Jag sa att jag såg en fin gädda. Det var ingen sutare. Det håller... Nej! Skämtar du? Du var på riktigt stor! Edvin får inte tappa. Nej men jag gjorde ju inget fel! Jo, du tappar den. Alltså seriöst, det där var över 90. Över 90 fisk det var det. På det här grunda. Alltså varför släppte den för? Jag måste krokat ändå, men den stånkade ju. Ni såg ju i spö bara. Så var det. Nej. Nu blir jag skitsur alltså. Jag har bara jobbat med de här slipsarna liksom. Sökt en större fisk. Och när man väl får på en stor jäkel så sliter den sig. Den där stora gäddan jag tappade, alltså den grämer mig fortfarande. Det var ju träskets madam. Nu kan vi i alla fall säga att vi har fångat fisk i Sveriges i särklass grundaste träsk. Men det räcker inte här. Vi har en plan B. Och plan B, det är att byta ut Edvin mot någon som faktiskt kan fånga stora fiskar. Och det är den här mannen. August av alla! Jajamensan, och för att tittarna inte ska bli allt förvirrade så ser jag faktiskt ganska ung ut för jag har klippt mig så att, och ganska välvårdat skägg. Så jag har gått ner några år i ålder för att ni ska tänka att det ändå nästan är som Edvin. Och jag har aldrig fiskat gädda i den här sjön, så jag tänker så här, August, det här är din hemmasjö. Och jag har ett krav, och det var ju att den här sjön måste vara, du får inte bottna i den. Hur lång är du? Jag är längre än dig. Ja, det står ju jättekonstigt. Nej, men jag är på. Bottnar vi, August? Nej, vi bottnar inte. Det är tillräckligt djupt för att du ska dö några gånger om du ramlar i. Alltså det är lugnt. Det är inte jättedjupt dock. Men typ så här 5,5 meter djup på max. Och det är får på hjärtattack nu så att det inte är så himla djupt. Jag tänkte, är det grundare träsk? Alltså, det finns ingen sjö. Hur grunt var det egentligen där? Kan du berätta bara? Alltså, så här? Medeldjupet var 25 cm. Du skämtar? Och djupaste delen vad vi hittade var, alltså det var ju kanske 40. Men det är ju badvänligt för Edvin. Han bottnar ju. Han bottnar ju. Var det sump då? Ja, det var det också. Ja, det finns inte här. Så nu är vi på bra ställen. Nu rampar vi ner båten och så drar vi något. Vad fiskar ni med förresten? Jag vill ju se. Jag ska visa här, August, vad vi fiskar med. Här, August, har vi massor med roligheter. Det här har du aldrig sett tidigare. Oj, vad mycket roligheter du hade här. Vänta.
Oj, oj, oj. Vad är det här för grejer? Jag har aldrig sett något liknande innan. Det påminner typ om en blandning av det här är typ lite skedragsaktigt. Och det här vet jag inte. Blandning av spintail och chatterbait och skedrag. Här har vi någonting du inte sett, August. Vanliga spinnerbaiten går ju vertikalt, men de här går horisontalt. Så de skjutsar undan som näckrosor väldigt bra. Perfekt ju. Vad coolt bete. Alltså det är ju verkligen en blandning av spintail, chatterbait och skedrag i ett drag. Och ja, alltså massa olika beten i ett typ. Den här känns riktigt het. Jag tror jag börjar med den här redan nu, känner jag. Den var ashet, bra färg med. Första stället vi ska prova är en risvase. Vad passar väl bättre än ett sommarfiske kring risvase? Och det är perfekt med de här som är weedless-beten liksom. Kasta igenom grenarna. Det är klockrent ju. Och jag börjar med en sån här Lightspoon weedless och vill se vilken som fungerar bäst. Tobbe, kastar ut då? Ja, det är väl inget annat. Jag vill ha en större gädda än vi fick i det där träsket. Och så börjar vi med att kasta i kors. Jag sa till dig att vasen ligger ditåt och så kastar du ändå typ. Kasta ditåt. Ja, men jag ska ju också kasta dit. Ja. Ja, herregud. Jag låter min droppa lite. Jag tror på att fiska de stora abborrarna långt ner i weeden liksom. Eller i grenarna. Det är så stora abborre här också. Du, det finns det. Vi kan få en större abborre idag än vi fick gädda i träsket. Hur stor gädda fick ni då? 1 kilo kanske. Ja. Oh! Jag vet inte om jag hade fisk om jag hade vasa. Oj. Men det satte sig i fall inte. Ja, men det var ju fisk. Det måste ju varit fisk. Ja, jag tror det med. Vi hade ett par hugg vid risvasen, men inget som riktigt klev på, så vi bytte till ett gräsområde här. Här får vi verkligen nytta av weedless, det kan jag säga, för det är ett rejält gräsområde. Borde väl gå några fina gäddor där inne, tänker jag. Den här August, Lightspoon weedless, jag kan säga att den var helt outstanding förra gången när du skulle fiska genom tät vegetation. Fiska på ytan typ, då bara kommer gäddorna och attackera som att det inte var någon morgondag. Ser onekligen hett ut. Perfekt också till de här förhållandena när det verkligen är tjockt med gräs. Jag gick på den här större varianten av den här giriga saken. Vad hette den? Greedy dancer. Just det, greedy dancer. Jag tänker girig dansare liksom. En girig dansare som vill ha mycket hugg liksom. Som du på klubben. Japp, exakt så. Där ser jag helt ut med att gå in lite så här. Jag har den! Har du den? Eller jag vet inte. Nej. Du har ju typ ett ton med gräs. Fast, jag tror fan jag har den av. Nej. Jo, eller? Alltså det räcker lite. Det är säkert aktivt gräs typ. Aktivt. Nej. Jag har den! Ja, gädda på gräset typ. Va? Jag sa ju det. Nej. Dock är det en kilosgädda. Ja, klanka ner på mina gäddor då. Ja, jag får ju inget själv tydligen så. Ja, men nice. Du bara, jag tror jag har en, och så kommer det en massa gräs och en gädda typ. Jag får lite flashbacks här från träsket. Fast det här då, August. Ja. Jag tror det här är största gäddan. Jag tror inte vi fick någon större i träsket. Då vet du ju lite små gäddor du har där. Jag förstår att du behövde hjälp för att få större liksom. Eller har lidit med att få såna här små minigäddor. Men ändå fin, skulle jag säga. Absolut, det är bara starten också. Ja, och jag vet inte, jag kände det inte ens. Jo, det gjorde jag. Jag kände det, men jag såg inte hugget. Jag trodde inte på det. Jag tänkte att nu har han världens största sallad på sig. Liksom. Det hade han ju också, men också en gädda. Den där var ju 2-3. Jaha. Jag fick den! Jag har den! Det var han lite... Nej! Det där hördes över hela världen typ. De är ju här, men vilken otur vi har. Vi bara tappar dem. Och de är inte jättesmå, men... Det börjar bli frustrerande. Jag vill ha upp en stor i båten nu. Bara tappa dem.
Man kan ju tro att jag står här och swipar på Tinder, men det gör jag faktiskt inte, utan jag står och swipar på någonting som heter Fishbud. Och det är ungefär som Tinder, men istället för att hitta dejter ska man hitta fiskekompisar och fiska med. Och har man ingen kompis att fiska med, eller ska åka bort typ till Kiruna och inte känna till några platser, kan man swipa här och hitta någon kompis att fiska med. Och det är ju perfekt, för jag tycker alltid det är mycket roligare att fiska med någon annan än att fiska själv. Så det är bara att ladda ner appen Fishbud på antingen Google Play eller på App Store och börja swipa. Vad kul att få swipa lite igen fast man har förhållanden liksom. Det är skitnice ju. Ja, akta så du inte laddar ner fel app då. Nej just det, då är man körd. Då är du körd. Se där och swipa. Nu har vi provat risvase, lite stolpe ut på det. Vi har provat gräs. Ja, alltså stolpe skulle jag säga, inte ut, men ja så. Och nu är vi på ett stenparti där vi tror att de här betena som går väldigt shallow kan funka svinbra. Och jag sätter på det här lilla betet som Edvin tappar den stora gäddan på. För dels så fungerar det bra till stora gäddor, men jag tänker också att man kan få en abborre på det här. Och stengrund är ju perfekt för abborrar. Och jag går för abborre och tar den här lilla skeden från Norrland. Och ja, tänk att det ska bara vara kroka en abborre, för jag behöver faktiskt kroka någon fisk nu känner jag. Det är lite tråkigt med styggnamnet. Ja det hugg. Det är August Miss Lägervik idag. Ja, Mrs Lägervik får du snart kalla mig. Jag har den! August! Nej! Bommar du? Jag bommar. Det är fan att solpa ut alltså. Jag har den! Ja, det är nyss. Ja, skapligt är väl ta i. Fick den! Ja, men titta, abborren! Ja, bra abborrstart skulle jag säga ändå. Men alltså de älskar ju sådana här tissel och tassel och spinnar och sånt. Ja, lite tissel och tasslar är de att göra liksom. Hur går det för dig då? Bara kämpa på. Få motionera grejen i alla fall, som Edvin brukar säga. Det är kul att man ändå krokar bra med sån här enkelkrok. Nu missade jag den precis innan, men den här högg ju. Ja, vilken fin. Kan jag säga att du är missanpassad? Missbildad är väl att ta i, för nu fick jag en. Nu har jag en. Du har inte varit upp den än. Nej, det har jag inte, men, ja. Nu är jag med i matchen. Det var ju inte alls svårt sen när man väl började fiska ordentligt och verkligen var lite mer seriös. Nu är jag seriös igen, så nu hugger det här. Ja, gött. Nu får man dricka kaffe, man får inget styggnamn. Man är bra fiskare helt enkelt. Så släpper vi tillbaka den här busen och tar fler, för det finns större här, det gör det. Och det här tror jag faktiskt som gör sig riktigt bra. För här fastnar jag jättemycket när jag jiggar. Jag tror att om man, för att uttrycka sig aktiemässigt, så har den här betet lite edge. Aktiemässigt? Ja, men när man har edge så är man lite bättre än genomsnittet typ. Man har fördel, konkurrensfördel. Och jag tror det här betet har lite edge här. Jag tror den kan ta hem vinst liksom. Oj! Du! Stor! Det där ser stort ut. Det är stort. Är det en abborre gädda? Du, det kan vara... Det är ingen gädda. Ingen gädda? Det är en stor gädda. Då är jag med här. Ja. Är den större än 1 kilo eller? Ja, det är större än 1 kilo. 1 kilo. De är så starka. Ta den nu Tobbe. Dö. Rusning med. Oj. August. Han stack typ igen 3:e gången. Är du med? Nej, han är inte klar än. Han är inte klar än. Alltså. Det är lax eller? Jag är ju ändå hårbroms. Ja. August. Det är fin. Jag har den. Bra. High five. Snyggt Tobbe. Det där small till bra. Ja, det är fin fisk med. Grov. Så fort man är inte med båten och kommer då? Ja, det är verkligen så. Nu lämnar han oftare på BVC. Titta August. Alltså. Wow Tobbe. Skaplig. Och då, om du kollar här, så har den satt sig jättebra med kroken. Ja, det ser det. Längst ut i mungipan. Och det är ju nice. Lätt av kroken när det är så här varmt i vattnet. Och ändå så lättar den inte när den hoppar. Nej, det är
klockrent alltså. Ja, men riktigt fint Tobbe. Ja, men tackar August. Bra sommargädda. Hugg på den där dansan, du vet. Ja, det är Greedy Dancer. Ja. Jag ska dansa lite här. Gäddan. Ja, dansa ner gäddan i vattnet tänker jag. Hej då. Ja, men jag kan känna för att ta en till, eller ta en gädda, för jag har bara fått abborre, så att nu ska jag ta en gädda. Gör det. Hej då. Alla som fiskar, särskilt på sommaren, behöver ju beten som går att fiska genom gräs och på grunt vatten. Och det finns ju lite olika varianter beroende på vart man vill fiska och hur man vill fiska. Och det här betet, Light Weedless Spoon, är ju precis som det låter, en sked som man kan kasta med långt, för den är ändå lite vikt på, men den går också väldigt grunt och liksom wobblar fram så här fint i vattnet. Och sen har den ju såklart en sån här liten stålvajer här som gör att gräset försvinner liksom bort från kroken. Och här har vi ett annat bete, Greedy Dancer. Ja, man kan väl nästan se att det är som en liten danskjol på den. Påminner lite om ett spinnerbait eller någonting annat sådär, men dubbla skedar som verkligen gör mycket vibrationer. Och en cirkelkrok som gör att det är lätt att kroka av fisken faktiskt. Och sen de här dubbla vajrarna som håller skedarna gör ju att trycker bort all vegetation typ. Och hade det varit en trekrok här, men då hade man ju faktiskt fått på betydligt mycket mer gräs och haft svårare att kroka av fisken. För det är faktiskt väldigt smidigt, har vi märkt nu, att kroka av fisken med bara en silkekrok. Nej, det är större än din tror jag i alla fall. Jo då. Ja, en skaplig. Oj. Nice. Haha, jag krokar Edvin och säger igen, jag förstår inte. Tobbe. Oj. Sådär ja. Men det är så gött. Om jag bara åker där. Alltid kaos på sommaren. Så. Ja. Titta, som det är krokad sådär i mungipan liksom. Och det är så smidigt, för på sommaren är det ju, de är lite sprattliga, så 3 krokar inte bra liksom. Utan en enkel krok där, perfekt. Så, ja, skaplig fisk. Jag är med i matchen totalt nu, både abborre och gädda. Hej då på dig. Från det grundaste träsket, jag kan lova er, i Sverige där det finns fisk, till kul fiske på bara några timmar i den här sjön. Den fick ändå både fina gäddor och även abborrar. Jag blir skitsugen på att fiska i sån här träsk med. Så vill ni att jag med också, ska fiska i såna träsk igen, så kommentera det i kommentarsfältet. Om ni vill spana in de här betena från Norrland så länkar vi en länk i beskrivningen, så kan ni kika in på dem i lugn och ro, och glöm inte prenumerera, så ses vi i nästa video. Hej då!